Den här funktionen är definierad för alla x som är större än 0. Jag ska bestämma värdemängden. Och då får vi fundera på hur gör vi det. det. Ja, om x här är ett tal som är större än 0, Så om jag byter ut x här mot en siffra som är större än 0, Då kommer det här funktionsvärdet att bli ett tal som är större än sju. Nollan fick ju inte vara med så det kan aldrig bli 0 plus sju. Men däremot kan det bli 0,00000001 plus 7. Så värdemängden kommer att bli alla tal som är större än 7. För allt eftersom man ökar det här x-värdet så kommer funktionsvärdet att öka. Och eftersom den här funktionen är definierad för x större än 0 så finns det ingen övergräns för hur stort xet kan bli. Och då finns det ingen övergräns hur stort värdet på den här funktionen kan bli. Så jag skriver här svar, eh, värdemängd. Det är ju då y större än 7. Eller om man skriver så här f av x, den är större än 7. Sådär.